Många är storheterna inom nöjesbranschen som har gästat Norrköping. Ernst Rolf, Karl Gerhard, Frank Sinatra, Johnny Cash, The Who är några. Men riktigt stort var det när ABBA gled in på paradiset där borta för ett hemligt genrep inför den sista stora världsturnén. ABBA var under flera år på 70-talet ett av världens mest populära popband. Stora inte minst i England och Australien. Det speciella ABBA-soundet hade skapats av ljudteknikern Mikael B. Treto från Norrköping och ABBAs låtar låg ofta i topp på hitlistorna världen över. Det var en av de första gångerna och enda gångerna Lennart var på utlandssemester ihop. På vägen hem så läser vi i dagstidningarna att ABBA har gästspelat på en krog, en nattklubb i Kristianstad, tror jag att det var. Vi förstår gärna så att vi kommer ha dem på kvällen i Norrköping. Det är nämligen så vi hade bokat Ronander Welander och det hade de också gjort i Kristianstad. Och vi fick frågan i veckan här om de fick ta med sig några gäster. Och det visade sig att det var ju ABBA. Vi hann ju sprida ut det ibland lokalt med mun mot mun-metoden här till lite folk. Så det var ju helt packat här inne med folk. Och Ronander Welander började spela. Sen kom Björn Skifs in och började sjunga. Sen kom hela ABBA in och sen var hela showen igång. Det var mycket hysch-hysch den här kvällen i maj 1979. Ingen annonsering, ingen marknadsföring och istället spreds nyheten från mun till mun. Bröderna Polhammar hade annonserat om en spelning som utlovade en gästartist. Och det var ABBA som gled in på scenen. Här står jag med Åke Rolf och Ugge Nygren, två av de många som var på den här berömda ABBA-konserten på Paradiset. Hur fick ni reda på den här konserten egentligen? Ja, alltså det var ju så att annonsen sa att det var Björn Skifs som skulle komma hit och sen gick det ett rykte på stan om att ABBA nog skulle dyka upp på den här konserten. Så att då, först trodde man väl inte riktigt på det, men så fick jag reda på det i alla fall. Ja, jag befann mig då på Pizzeria Capri här som ligger snett över torget på kvällen och då började det gå ett rykte där att ABBA skulle spela på Paradiset och vissa trodde inte på det alls som sagt var. Men jag gick över sen och kom in till den stora konserten. Björn Skifs kom jag upp och körde någon låt där och sen började han snacka om att det var egentligen inte han som skulle spela utan det var ju några andra som skulle spela då. Och då förstår man att det var sant det där ryktet då. Så att de kom in på den där lilla scenen där och var precis tjockt framför scenen och liksom den bilden jag har framför ögonen som hon drog igång sina låtar där. Det var lite häftigt faktiskt. Så det är få förunnat att ha fått det. Det är väl, de gjorde inte många live-framträdande här i Sverige. Ett liknande svenskt fenomen inom musikbranschen som ABBA lär vi knappast få se igen. De var riktigt stora. Och att gamla Paradiset i Norrköping blev platsen för ett genrep, det var också riktigt, riktigt stort.